Polisen uppskattar att 9 av 10 bedrägerianmälningar idag är relaterade på ett eller annat sätt till internet. Och Det gemensamma av många, jag ska inte säga alla, men de flesta, internetrelaterade bedrägerierna är ju någon typ av förtroendebedrägerier, där den lurade har ska jag säga, manipulerats eller lurats in i ett avtal, eller att lägga betalning för någonting. Och i ett rullande år, så att säga så från augusti 2013 till juli 2014, så presenterade nyligen MBC Nationellt bedrägericenter, i en delartikel artikel att 9 av 10 anmälda bedrägerier inte klaras upp. Men jag tänkte faktiskt börja här. Det här är ett ett mejl som jag fick här i, i rollen som på ansvarig på .se. Där en person, en brottsbekämpare på en myndighet, har varit på ett seminarium eller en föreläsning, arrangerad av Interpol. Och får uppgifter om att ja, det är bara de med tillstånd att använda ett varumärke med namn, som kan göra det. Och så insinueras det att den här, produktnamn Sverige, finns. Och de säljer saker och ting på svenska. Gör någonting åt det, ungefär. För jag tog kontakt med personen i fråga. Och fick då reda på att de anser att jag ska ta ner innehållet. Vilket gjorde då att jag, jag försöker i möjligaste mån grundligt förklara vad, eller vår roll i kedjan är. Och jag uppfattade det som att den myndighetspersonen förstod. Men kort därefter, en halvtimme efter tror jag, så blev jag uppringd av en annan brottsbekämpande myndighet, som var då chef i en ja, samverkansgrupp av brottsbekämpande myndigheter, som menade precis som den första personen. Och Varför det här är så konstigt ska jag försöka förklara. Och grejen är att det här är ganska typiskt för det som vi på S, eller framförallt jag och min roll, på förväntas hjälpa myndigheter med. Och tror att jag har något undanjämnt trollspö som bara kan få saker att försvinna på nätet. Men det viktiga är att komma ihåg det är att nätet, ska säga, det som gäller i verkliga livet, det som kallas för real life, gäller ju även på nätet. Men jag brukar ha en kraftigt förenklad bild av att Maskiner, eller internet består av maskiner som pratar med varandra och de pratar med nummer, det som kallas för IP-adresser. Men vi människor kommer inte ihåg IP-adresser, så ifall vi ska besöka en webbplats så kommer ju inte vi ihåg alla de olika IP-numren. Därför så skapades något som heter DNS, som är domain name system, eller domännamnssystem, som egentligen är en översättare från namn till nummer, eller människa till maskin, brukar man säga. Det är alltså en omvandlare. Så det här är egentligen Aftonbladets adress. Så att istället för att vi ska komma ihåg den, så kommer vi ihåg Aftonbladet och skriver in. Så man kan kalla det för alias. Och kortfattat då är domännamn alias för IP-adresser, långa nummer, nummerserier. Tittar man då på domännamnet, så består det av egentligen flera olika nivåer, om man säger så. Där innehavaren väljer att registrera ett domännamn, Sen så finns det då de som tillhandahåller var man kan parkera domännamnet. Och vad jag ska säga, domännamnet ska peka på för webbinnehåll. Och Det webbinnehållet i sig har då ett IP-nummer eller en IP-adress. Men det är också olika roller. Domännamn registreras av en registrar. Registrar är branschnamn och betyder egentligen återförsäljare. Och sen så DNS-hostingen, ja, där har du en DNS-operatör. Hostingleverantör kallas ofta webbhotell. Det kan även vara sådana som tillhandahåller serverplatser, alltså virtuella servrar och så vidare. Och sen så den som tilldelar IP-adresser, kallas för LIR, som motsvarar återförsäljarledet av domännamn. Och jag försöker då förklara för den här myndighetspersonen att den du har kontaktat nu är en registerhållare för 150 partners, 150 registrarer. Och det är lite tokigt när du... målet med det du vill är att få ner det här materialet. Och det, alltså Slutkunden har ju då skrivit på ett avtalsvillkor för deras tjänster. Så att det blir väldigt, man skjuter Helt fel, om jag uttrycker så. så. Vi lyder dessutom under en egen lag, toppdomänlagen, SFS 2006 24, Som tydligt säger att vårat, våra regler eh, ska utformas så att förfarandet är öppet och icke-diskriminerande. Eh, och I våra registreringsvillkor så står det just att eh, det står öppet för alla fysiska och juridiska personer enligt Först till kvarn. Däremot så tillhandahåller vi ett eh, tvistlösningssystem. Ifall att det är någon som anser sig ha mer rätt än en innehavare till ett domännamn så finns det möjlighet då att tvista om det. Men det är också ungefär som att säga att eh, man bygger ett hus eller en butik på, på internet. Butiken finns där, sen så sätter man upp en skylt. Som säger åt alla besökare eller trafiken att det är åt det hållet du ska om du ska besöka den här, trafik, den här butiken. Och så kommer vi då, myndighetspersoner och säger, det där ska vi ta ner. Och så försöker jag då vrida personen rätt, att det är det där ni ska titta på. Men trots mina försök så är det fortfarande det där de försöker få bort. Och det är, Jag vet inte ifall att ni har läst, men eh, framförallt Ice, eh, i, ICE är en myndighet i USA som slår ner på just piratshoppar, kinesiska piratjackor exempelvis. Och De kan slå ner 300 åt gången och göra stora pressreleaser. Men... Eh, ska säga, det, det är bara för eh, att få till fina artiklar, för man gör ingen skillnad egentligen. För även om man skulle få till någon typ av domslut som släcker ner den här vägvisaren, så står ju huset kvar. Och De enda bakgrundspersonerna, eller de som tillhandahåller det här, ja, de behöver ju bara skaffa ett nytt domännamn och peka en ny visare. Och Det är just den skillnaden man måste förstå, att adressering på internet är ju en sak, men innehållet är någonting annat. Och Det är ungefär lite som att jämföra oss på .se som, vi är registerhållare för alla domännamn som slutar på .se och .nu, men vi har ju ingen åsikt om innehållet. Eller visst kan vi ha en åsikt, men vi har ingen officiell åsikt. Och vi har definitivt ingen mandat att godtyckligt säga bra eller dåligt innehåll. Plus att vi har då en tillsynsmyndighet som ser till att vi gör det vi är satta att göra. Och jag brukar jämföra det ungefär med Bolagsverket, som är registerhållare för företagsnamn eller företag. De har ingen åsikt ifall att det bedrivs någon typ av illegal verksamhet. Och de har definitivt inget mandat att ta bort ett bolag. Eller ta bort ett företagsnamn. Utan det har vi då brottsbekämpande myndigheter som gör. Och man kan fråga sig vad i hela världen det här har att göra med brottstrender och utveckling. Men jag menar att det har mycket mer att göra. För det tyder just på den här kunskapen som finns hos myndigheter. Myndigheter är såklart personer de också. Generellt så är kunskapen om hur internet fungerar förbättringsbar. Både hos myndighetspersoner men hos allmänheten också. Och jag menar att Förstår man inte de grundläggande nivåerna av hur nätet fungerar så har man också svårt att värdera informationslager som byggs ovanpå. Och affärsmodeller och tjänster, hur de fungerar. Vad catchen är. Vad tjänar skojarna på att göra på det här sättet? Och det är det, eller delar av det som jag försökt att, att presentera i de tidigare föreläsningarna. Och som sagt, jag har frekvent kontakt med brottsbekämpning och haft i snart tio års tid. Och det jag gör är att jag privat och ideellt hjälper till med en och annan kartläggning av det här slaget. Och Jag får fram det väldigt fort. Så att många utredare frågar hur jag får fram det också fort. Och svaret är att jag har internet. Vet man hur, var, så är det ju väldigt lätt. Och det här är exempel på det jag söker när jag exempelvis hittar en, en ny blufffaktura. Problemet är att när brottsbekämpningen gör det, så har de en så stark press, så starkt inflöde av nya bedrägerier, att i bästa fall så hinner de med att kontrollera det här. Om de nu har kunskap. Men vanligtvis så är det bara att försöka döda konton, slå ner för dagen. kan även jämföras med att släcka bränder. För de hinner inte med, de har inte resurser för mer. Och Jag skriver verktyg här. Det jag avser är företag, juridiska personer. Och kallar det för brottsverktyg. Och Det ska inte jämföras, alltså det ser ut för ett vanligt öga som ska säga, två stycken likvärdiga företag. Men de här företagen som skapas de är avsedda för att förbrukas. Ett kommanditbolag kostar 900 kronor att starta och du kan idkapa eller sätta vem som helst i styrelsen och skicka in eller anmäla till Bolagsverket, som inte gör några kontroller utan bara registrerar. Och vi ska glömma värdebyggande och renommé som seriösa företag försöker uppnå. Kreditvärdighet och så vidare. Utan det är snarare att man ska tänka hit and run. Vad, vad försöker de här göra på kortast möjliga tid? Och glöm företag i bemärkelsen juridisk person. utan Tänk istället F-skatt, och bankkonto och bankgiro. Och styrelser, ja det är målvakter. Det är idkapade personer eller det är betalda målvakter. Och Efter en brottscykel så finns många gånger bolagen kvar. Och Då behöver man bara byta ska jag, styrelse, ort, adress, eh, kanske verksamhetsinriktning. Man byter ofta från exempelvis byggföretag till marknadsföringsföretag. Eller factoringföretag för den delen. Jag skriver att brottsbekämpningen inte har en chans. Ja, det beror inte bara på kompetensbristen utan även på resurser. Och framför allt att speciellt polis eh, jobbar reaktivt på anmälningar. De jobbar inte steget före. Trots att man kanske vet vem det egentligen är som ligger bakom det, så finns det liksom ingen intention att försöka vara, finnas runt hörnet, utan man springer då långt efter istället. Den här lilla bilden handlar egentligen om, eller den har jag tagit från här i huset. Det är ett DNS-träd med rot och toppdomäner och så vidare för att förklara hur det fungerar. Men det fungerar lika bra att använda i det här sammanhanget, det vill säga hur en brottshierarki fungerar. Och När polisen jagar så slår man som sagt ner längst ner i kedjan, när man egentligen borde rikta in sig på de högre hönsen. Och det här är som sagt inte ett brotts... Eller Sverige består inte av en eller hierarki utan många. Och Ni förstår ju hur pass försvinnande lite man lyckas släcka, när, man, när det kommer in så pass mycket nytt hela tiden. Och 2012 så gick polisen i nordvä nordvästra Skåne ut med att gränsen sätts vid 10 000 kronor, om man blir lurad på mindre pengar så utreds det inte. Och Längre ner i artikeln så föreslår de 250 000 som gräns och att det ska vara särskilt samhällshotande. Illa, anser jag. För en kort tid sedan, 18.11, så är den här DN-artikeln som jag hänvisar till. Det är då NBC, som i en rullande ettårscykel berättar att 9 av 10, 90 procent, aldrig klaras upp. Men frågan är om det här är något nytt. Är det något nytt för internet? Nej, februari 2003 så kommer den här artikeln ifrån. Där polisen står maktlös mot falska fakturer. Samma typ av bedrägerier kommer ni att märka. Och det, tittar man i brottsstatistiken så ser man en tydlig peak 2003. En tydlig peak från året innan skulle jag säga. Men i sammanhanget så är det ju löjligt lite, det var 60 000. Förra året så var det 148, anmälningar. 148 000 anmälningar. Men av det att döma så är det ju inte bara en kompetensfråga. Eller för att säga, det, det, är, det är mer en resursfråga än en kompetensfråga. Men de tillsammans gör det ju inte bättre än det var 2003. Det är vad som gäller idag, det är det det skiftar nog. Idag det, finns det 21 polismyndigheter i Sverige. Och Vad de olika har satt i är mer än en resursfråga. Och den inriktning de har, eller för att de fokuserar på en speciell brottslighet. Så det, det kan jag inte uttala mig om. Däremot från årsskiftet så blir ju 21 myndigheter en enda. 2011 i en IDG-tidning så blir det, RPS intervjuade och eh, beklagar sig lite av att det finns 20 000 poliser men bara 1 eller 200 stycken IT-brottsspecialister. Eh, men ska man säga, eller komma ihåg också, med IT-brottsspecialister så är det IT-forensiker, alltså sådana som är, eller till stor del, ska jag säga, jag sådana som eh, kan eh, säkra raderade filer från en hårddisk exempelvis. Det är ju inte någon typ av eh, Ja, vad kallar de det, insamling av information, eller internetinsamling tror jag de kallar det, alltså internetspanare. De kan man nog räkna på åtminstone på ett par händer. Men sen så blir jag lite småglad då, för att RPS planerar kurs i internetspaning 2013. Men jag blir inte lika glad när jag läser innehållet, för att det är då 25 utredande poliser som ska gå en två kurs. Och så Längre ner står det förhoppningen att alla poliser med tiden ska få samma utbildning. Med tiden, ja den som är lite snabb, snabb att räkna. Med den här takten så innebär det 31 år. 26 tillfällen, två veckor, 20 000 delat på 25 i varje, 800 tillfällen, 800 tillfällen delat med 26 per år i 31 år. Och om 31 år så har vi inte samma värld som vi lever i idag. Så även det anser jag är förbättringsbart. Jag har inte läst mig till några resultat och jag känner inte någon polis som har gått utbildningen i fråga. Men 2012 så Anders Olofsson, numera på NBC, skriver att skulle man stänga av internet så skulle 90 av anmälningarna försvinna. Omvandlat så blir det 90 av bedrägerianmälningarna relaterade till internet. Samma person står då bakom artikeln i Dagens Nyheter. Som berättar att 90 procent av brotten aldrig, det är då bedrägeribrotten ska jag säga, inte klaras upp. Polisens resurser räcker inte till för att följa med utvecklingen. Några år tidigare så här i huset så tillhandahåller vi någonting som heter Svenskarna och internet. Eh, och just den här är inte det, utan det är SCB, eh, som gjorde en mätning eh, som visar att redan 2011 så använde 9 av 10 internet regelbundet. Och Som ni ser, det är mycket 9 eller 90 procent här. Och kanske kan det finnas någon samband med att polisen inte verkar där medborgarna gör. Utvecklingen av anmälda bedrägerier då? Ja, förra året så var det ungefär 148 000, i officiella statistik. Man behöver bara backa två år för att se en, ett lägre antal på eh, dryga 40. Men ni ser att det, det har ökat rejält eh, de senaste 12 åren. Eller, egentligen så kan man gå för att hitta det största dippet. Då. Det är, ja, ni ser att det är under 2, eller 40 000 sträcket så att jag, jag säger att det är 38 000 bara för räkneexemplet skull. Men det innebär då 110 000 fler på 12 års tid. Och Det är lite intressant, för att man då, förutsätter man att det är 38 000, eh, och sen så bara jag kör en 12 procent ökning per år, så landar vi på 148. Och Anmälningsökningen, ja, ni ser att jag har färgat lite grann. Kikar man härifrån, det här är från 2000, är 1950 men det, i början här är det femårsintervaller så att det, det är lite kantigare än vad det borde vara. Men vi ser ändå att på ska säga, 70 80-talet så var det stora mängder med Det var mycket fakturabedrägerier redan då. Eh, vi hade även Larin-härvorna med skalbolagsaffärer. Eh, då började komma de här Sverige-häftena som man lät sig luras in i olika prenumerationer av. Men den här ökningen är ju markant. Men vi ser också att det är runt 2007 som den stora ökningen sker. Och det... Ja, det här är ju bedrägerier, det är kapitel 9. Så att det är alltså alla bedrägerier, är även bidragsbrott och liknande. Så att, ja visst, det är ju id också med det här, även ifall att det, det har tagit fart först de senaste åren. Men 2007 så kommer den stora markanta ökningen. Och det är när ungefär 78 procent av svenskarna har tillgång till internet. Vilket åtminstone får mig att tro att bedragarna har... Jag ska säga, de har jobbat säkert, eller kört Safe Houses som det kallas. Det som fungerar använder man, det vill säga papperskataloger, annonsering i påhittade... Eh, ja, papperskataloger, eh, annonser. Eh, tills, de, tills de märker att det inte är gångbart längre, utan att folk använder internet. Då först tar man steget. Och det trots att det är först... Eller alltså vid millennieskiftet som modemkapningen var så stort under några år. Om ni kommer ihåg när man kopplade upp sig och blev kopplad till Ja, olika porr och andra otrevliga sajter. Och fick betala via telefonräkningen, för någonting man inte kände till. Om man då tittar på anmälningsfördelningen, så står Stockholm för den absolut största delen. 30 av alla bedrägerianmälningar går till Stockholm. Malmö 20 och Västra Götaland, kanske lite märkligt nog, bara 16 men de övriga 18 står för 34 procent. Men de här för två tredjedelar. Och det har jag baserat då på inkommande anmälningar 2012. Men det är ganska intressant att titta då på... Om man nu gissar att fördelningen var ungefär likadan 2001. Då innebär det att 38 000 gånger Stockholms 30 procent innebar 11 400, eller 31 per dag. 2013 så var motsvarande siffra 122 per dag. 91 fler, 33 000 per år, eller 4, ungefär 400 procent. Med samma mängd utredare i Stockholm. Anställda eller Polisanställda, den övre kurvan är eh, inklusive civilanställda inom polisen. Och eh, den undre är eh, Poliser. Så ser ni att jag vet att den borgerliga regeringen slog sig för bröst och berättade från 2006 och framåt så har det blivit 2500 fler poliser i Sverige. Men vi ser också att det är lite dåtid, att det börjar gå ner nu. Och nu är det här som sagt bara Stockholm. Men när vi tittar på samma kurva och just för Stockholm som jag har då lagt ovanpå den gamla så ser man att ja, det är samma typ av ökning, lite skarpare pikar. Men tar man just den här Stockholmsdelen och drar ut istället så ser den ut så här. Och Mycket riktigt så var det ju den här piken med eh, Ja, där det var övermäktigt mot eh, an, eh, fakturabedrägerier. Eh, ja, just den där. Och tittar man då eh, 2006, jag vet hur lång tid sådana här större utredningar tar, men 2006 så var det den sista gången i Stockholm som det gjordes någon typ av ansträngning. Det var två, två stycken separata eh, domar, där den ena... Ja, han, han dömdes inte för 40 miljoner i blufffakturer utan för att han inte betalade 20 miljoner i skatt. Eh, Medan den andra eh, dömdes för 102 miljoner i blufffakturer. Men efter det så har ingenting skett i Stockholm. Ingenting, ingen utredning. 2003 presenterade även Rikskriminalpolisen en slutrapport efter nästan två, år, två års utredning. Kring just de här ökningarna. Och jag har tagit del av den och det är skrämmande likheter mot idag. Och ingenting har hänt. Så om man kikar då på 2006, där ingenting har hänt i Stockholm. Samma mängd poliser under hela perioden, ungefär. Jag har till och med hört de som säger att, vi, att de är färre idag. Bara för att visa jämföra med riket, så den här dippen gäller över hela riket. Men det är samma, det är blå är polis, polisanställda, alltså inklusive civilanställda. NBC, Nationellt bedrägericenter, startade i smyg från förra hösten. Blev officiell vid nyår och klev in i gemensamma lokaler i april. Mats Löving, Stockholms länspolismästare och rikspolischefen Bengt Svensson, intervjuades vid invigningen av lokalerna och berättade att nu är det dags att göra någonting åt det här. Det är en stor utmaning och jag förväntar mig mycket av den här kraftsamlingen. Men kraftsamlingen det innebär 13 personer. Och Ni förstår ju i sammanhanget så är det försvinnande lite. Och att förvänta sig någonting av 13 personer på, med nya arbetsuppgifter är kanske att ha lite övertro till dem. Det är 12 stycken som jobbar operativt. Och märkligt nog i, enligt SCB så finns det 364 myndigheter. Det är ju en definitionssak, menar, det finns ju 21 polismyndigheter. som sagt. Eh, vissa kan anse att det är ett och samma. Men 364 myndigheter, men det finns ingen myndighet, och ingen beräkning av vad bedrägerier kostar brottsoffer och samhället, i direkta och indirekta kostnader. Och jag är intresserad, med Hösten 2012 så gjorde jag en presentation på internetdagarna. Där jag jämförde Sverige med ett europeiskt land som det var Storbritannien. Som i flera delar är fullt jämförbara. Jag tänkte snabbt dra den för att sen revidera. Så får ni se. Varför jag gjorde det var för att jag såg en dokumentärfilm där jag fastnade för just det här att bedrägerier uppskattades kosta Storbritannien 30 miljarder pund per år. Vilket jag tyckte lät alldeles för mycket. Och tyckte att det där måste ju vara felaktigt. Men tyvärr så var det felaktigt, för det var gamla siffror från 2010. Och Man ska kanske presentera då, NFA, National Fraud Authority. Det är, jag brukar presentera eller, tänka man det som Ekobrottsmyndigheten på steroider. Det vill säga, de får den input från alla relevanta myndigheter som behövs för att beräkna. Och de tillhandahåller, nu har de döpts om, så att NFA finns inte kvar i den organisation som de fanns fram till 2013. Men varje år så har de en indikator på vad de uppskattar att kostnaden blir. Och för 2012 så var den 73 miljarder pund. Och eh, när de presenterar sig så är det alltså... Ja, alla typer av organisation, organisationer och eh, myndigheter som eh, samverkar för att få fram de här siffrorna. Och de jobbar efter awareness, prevention och enforcement. det vill säga varningar, kunskap hos konsumenter och sen så försöka jobba preventivt för att förhindra att brotten begås. Och sen så jaga de som verkligen utför dem. Och Det anser jag är en bra modell. De har även något som heter Actionfraud.couk. Så väl att du kan rapportera bedrägerier, men de har även olika typer av AT, jag tänkte säga, om vad olika bedrägerier handlar om. Och ja, Du kan få hjälp dygnet runt. Och de har såklart även nyheter, bulletiner kring varningar. Återigen en mycket bra modell som jag anser att brottsbekämpningen i Sverige borde tillhandahålla. Men lek med siffror då. I Storbritannien uppskattas det omsätta då... Det här är 2012 ska jag lägga till också. Men det motsvarar 771 miljarder svenska kronor. Men i Storbritannien så är de 62 miljoner. Men det innebär då en kostnad på 12 394 per individ. Bebis som pensionär. Och Frågan är om det är jämförbart att jämföra Storbritannien med Sverige. Och jag anser att till viss del så är det det. BNP är lite lägre i Storbritannien än i Sverige, 90 procent ungefär. Arbetslösheten då låg 7,9-8,2 men det var första kvartalet 2012. Sen hände det ju saker i Sverige också som vi kanske helst vill glömma. När det gäller... Internet och användningen av Internet, så har de en nästan motsvarande statistik, som, som Sverige och framförallt .se tillhandahåller. Eh, och det innebär att 67 procent av de vuxna eh, använder datorer varje dag. Och har man en dator så menar jag att åtminstone 95 procent använder Internet. Och för Sveriges del så ligger det på 71 procent. Men med reservation för att det är från 12 år. Eh, och vi kan också se att 12 till 15-åringar är en, en grupp som använder internet mer än många äldre. Så att jag skulle säga att 67 procent är nog ganska rimligt. Både för svenska och brittiska förhållanden. Och hur man använder. Alltså Google används av 97 procent av svenskarna. Eh, och Det intressanta är ju att se vad man använder vad man använder Google till. Och När jag gjorde den här mätningen så var det då de senaste 30 dagarna. Så såg det ut så för Storbritannien och så för Sverige. Och Det är ungefär motsvarande. Lite olika placeringar men ungefär samma typ. De har BBC, det har inte vi och så vidare. Men i stort sett samma typ av sökmönster. Vi använder det på likadana sätt. Varje år så finns det en organisation som heter World Wide Web Foundation, som jämför 61 länder i eh, mogenhet, eller hur man ska säga, hur pass eh, väl penetrerade vi är med eh, internetanvändning. Och där låg vi i topp, medan Storbritannien, som närmast europeiska land, låg på plats tre. Och det som mäts är readiness, web och impact. Eh, Eurostat 2011, precis. Så var det Storbritannien och Sverige som toppade användning av just handel via internet på 71 procent. Så att även där så ligger vi väldigt nära varandra. Och I övrigt så kan man säga att, nu går den här bara till 2012, men betala räkningar via internet så är det 79 av svenskarna som gjorde det 2012. Det här har växt, jag tror att det var 65 eller 66 procent nu. Youtube vågar man inte på, men 97 är nästan konstant. Det vill säga, svenskar använder Google för sök på internet. Och som sagt, 9 av 10 bedrägerier är internetrelaterade. Och 9 av 10 använder internet regelbundet. Och då går vi vidare med Lek, samma, alltså vi vänder på kakan och tittar på Sverige. I Sverige hade vi då, vid halvårsskiftet, när jag gjorde den här kontrollen 2012, 9,5 miljoner invånare. Nu är det uppe i 9,7 tror jag. Men om vi då skulle ta samma siffra och bara lägga det på svenska förhållanden så skulle det bli 118 miljarder per år. Ungefär 117. Och bara för att sätta det i relation med någonting så motsvarar det tre gånger hela rättsväsendets kostnader per år. För 2013 ska jag säga. Men sen 2013, så av andra anledningar, så skrev jag en lite längre rapport. Dels med anledning av att NFA skruvade ner siffran till 52 miljarder. Alltså 30 procent lägre. Men då tittar jag på samtliga siffror. Där 2010 så var det 30, 2011 38, 2012 73 och sen 2013 52 miljarder pund. Och så då med, det här var i juni 2013, med den valutan så blev det motsvarande peng baserat på befolkning. 47, 60, 114, som sagt 118 var det då året innan. Ner till 81 miljarder för förra året. I en direkt jämförelse bara baserat på befolkning. Av NFAs siffror. Och kom ihåg den där siffran, 81,8 miljarder. För väldigt nyligen, inför att jag skulle föreläsa för Stockholms Rotel, 120-150 gubbar, så jag försökte jag vända på och presentera de här siffrorna, och se att jag kunde med Brås och NTUs siffror, ja, försöka göra någonting liknande. NTU är Nationell trygghetsundersökning, som sker varje år, en undersökning som Brå står för. Så jag tittar på Brås kriminalstatistik för vad som faktiskt hände förra året. Och bara på skoj så ställde jag frågan, eller de här två frågorna till de som satt i salen då. Och gissade mig till att det skulle ligga där. Det var ingen som sa emot mig. Men efteråt så var det en som kom fram till mig då, som har god insyn och sa att det, var, det ligger nog mellan 85 och 90 procent privatkonsumenter det är inte viktigt, men det är ändå bra att ha det sagt när vi går vidare. NTU, som sagt, 41 procent. Vänder man på det så är det 59 procent som inte har anmält. Det är deras uppskattade siffror av statistiken och intervjuer de har gjort. Och Vi har även det här, den här är inte fullständig utan det fattas en grupp. Så att man får ut, eller ska säga, räkna ut själv. Men det jag gör är att det är i huvudsak privatpersoner som drabbas. 20% mindre än 500 kronor, 20% inom det här spannet och så vidare. Så det jag gjorde, att nummer ett ska jag säga att de här är ju de mest tidskrävande. Det vill säga synonymt med de som inte utreds. Också viktigt att komma ihåg, för de står för 25% tillsammans. Men det jag gjorde var att jag tog fram ett snitt. Det vill säga, Jag tog snittet mellan 0 till 500 kronor och fick 250. Och 20 procent av de an de som, anmälningarna blev då 29 600. Så då fick jag fram en siffra. Och så gjorde jag så för att få ett slutbelopp. Och ska jag säga, jag när det står 100 000 eller mer, då skriver jag 100 000. Så jag struntar i mer, trots att jag vet att det finns många som har blivit av med en miljonbelopp. Inte minst i, i, när det gäller romansbedrägerier. Men så att vi har något att utgå ifrån. Och som ni förstår så är det säkert lågt räknat. Men 2007, 2 789 miljoner. Och så kommer ni ihåg att de här 25 procenten eh, inte utreds. Men det innebär att 75 procent av anmälningarna står för 13 procent av värdet, eller förlusten. Medan man ska säga, inte utreder 87 procent av värdet. Och så lägger vi nu till de här 59 procenten som inte anmäls. Och så räknar vi med att de drabbas på motsvarande sätt. 41 procent, eller 148 000 delat på 41 procent gånger 100. Innebär då 360 975 faktiska bedrägerier. Eller uppskattade faktiska bedrägerier. Om vi gör samma sak med beloppet 2,7 miljarder delat på 41 gånger 100 så blir de faktiska kostnaderna 6,8 miljarder. Om vi då fortsätter så innebär det ungefär 1000 bedrägerier per dag i Sverige förra året. Och om Brå har rätt i sin uppskattning så blir den faktiska kostnaden 6,8 miljarder av privatkonsumenters anmälningar till och icke-anmälningar. Drabbade privatkonsumenter i synnerhet. Men det innebär också att det brottsbekämpningen försöker utreda motsvarar 884 miljoner, men mer eller mindre struntar i 6 miljarder av privatkonsumenters förluster. Och så vill jag Återkoppla till den presentationen jag gjorde 2012. Där det viktigaste, eller det mest intressanta för min del åtminstone, är att strunta i beloppet och bara titta på den presenterade fördelningen. Som såg ut så här. Och här har vi konsumenterna som då står för 6,1 miljard. Och det som är intressant är att ifall att det motsvarar eller 6,1 i fördelning mot 73 miljarder motsvarar 8,35 procent. Och ska vi komma ihåg också att skattetrycket är ungefär 10-11 procent lägre i Storbritannien. Så att vi kan ha det att spela med när det gäller fördelningen. Och jag menar att det här det anmäls inte, eller det, det kommer inte till brottsbekämpningens eh, vetskap. Företag, banker de anmäler inte, de försöker lägga det på kostnader. Privatkostnader, konsumentkostnader istället. Eh, sen det här är ju mera indirekta kostnader. Vad, ska säga, vad det kostar i form av rättsväsende, och domstolar, poliser, åklagare, advokatkostnader och så vidare. Men det finns alltså ett väldigt stort mörkertal som inte finns med i kriminalstatistiken. Men det intressanta är att om vi förutsätter att de 148 000 anmälningarna är privatpersoner och att Brå har rätt i att den faktiska kostnaden då blir 6,8 miljarder. Och att 6,8 miljarder motsvarar den, här åtta, eller den fördelningen i den förra grafiken så kan man då dela med 8,35 gånger 100 för att få 81,4 miljarder. Och jämföra med... Det är ju bara en valutajustering beroende på vilken dag man gör den mätningen. Och Det är ganska intressant att från två olika håll komma till ungefär samma värde. Och så går vi tillbaka till anmälningsökningen. Från 2007 ungefär så sa vi att det är då det markant börjar peka uppåt. Det här är uppklaringen, den tekniska uppklaringen under samma period. Jag har skrivit två stycken siffror här också. Det är 1950 och det är antalet bedrägeribrott som inte klaras upp. Det här är förra året. Och någonting som har varit i hetluften under många år är ju just blufffakturer. Företag som skickar ut eh, fakturer utan substans. Vi ser ju att det ökar under samma period, från 2007 och framåt. Och det är ju internetkatalogerna, det är branschkataloger, det är ISO-kataloger. Det är mängder. Alltså det, det är bara skojarnas eh, fantasi som eh, sätter taket på det. Men vi ser också att Eller ska jag säga, hitta företagen. Företagslansering nere i Skåne, som var kulmen av en stor ökning. Det var 2011. Men sen ser vi också att det har minskat. Men frågan är om det har det. Jag vet inte om ni kommer ihåg eller läste, men 5 juni så Det här är från SVT. Jan Olsson, förundersökningsledare numera på NBC. Det gjordes ett tillslag. Det var Postnord som beslagtog ungefär 37 500 kuvert från att gå ut. Och då så var det ungefär 2 500 som faktiskt gick ut. Och av de 2 500 så var det 650 som anmäldes, eller hade anmälts på fem dagar. Det gick ut precis i månadsskiftet. Alltså 40 000, 37 500 beslagtas. Men av de som går ut så är det 26 som anmäler. Om posten inte hade stoppat dem, så hade det procentuellt blivit 9 750 fler. Och då hade det istället för blivit 12 671 i statistiken, sluta på 22 400, vilket motsvarar då en 14 procentig ökning från året innan. Och det är det här, den här onda spiralen. Eftersom polisen har så stort intryck... Så man gjorde ingen uppskattning. Man, man ska säga, anmälde inte ens de 37 500 försöksbrotten. Utan det blev en anmälan. Vilket då blir en björntjänst. Eftersom istället för att det ser ut så här, så borde det ha sett ut så där. Alternativt om polisen själv hade anmält så hade det slutat på 53 000. Så att med det så innebär ju att det tryck polisen har eh, gör ju att statistiken blir fel både hos, i sin egen statistik hos BRÅ och den som presenteras mot beslutsfattare. Det har jag inte vetskap om, men jag vet flera andra där man har försökt att ange andras porto stämplar Det vill säga ange, försöka låta någon annan betala för portokostnaden. Men jag vet som sagt inte just vad det var som triggade den här gången. Men som sagt, då hade 148 000 anmälningar slutat på 185 istället Och Det här var det största tillslaget, men jag Personligen känner till flera stycken andra som skedde förra året. Så att Problemet är större. För varje gång när det handlar om tusen eller fler, så anmäls det bara som en pinne. Alltså en anmälan. Vilket gör att det blir felaktigt gynnsamt. Och missvisande statistik. Och beslutsfattarna, politikerna, får en helt annan bild och tror att nu har minsann polisen gjort någonting bra. Men eländet ökar bara. Så om vi tittar på anmälningar och tittar då istället på personuppklaringsgraden. Som är värt att nämna eh, innebär att polisen anser att man vet vem som ligger bakom. Det vill säga vem som är inblandad. Och Det kan exempelvis vara id-kapade eller betalda bolagsmålvakter. Det är ju aldrig huvudmännen. Man jobbar inte så pass långt upp i kedjan. Utan Ja, I bästa fall eh, tar man reda på lite olika parametrar. Men vanligtvis så har man bara tid att försöka släcka eller rädda dagen. Men din personuppklaringsgrad innebär inte eh, väckt åtal. Ser ni någonting som ser ut att höra ihop med varandra? Ju mer anmälningar, desto sämre uppklaringsgrad. Jag tycker det är ganska tydligt. Det är alltså två olika... Men den här typen av statistik brukar inte jämföras. Och eh, det fanns vissa polischefer som inte uppskattade den. Men jag tycker att den är väldigt talande. Eh, att vi har för lite utredare. Eller ska säga, det, det är för få poliser som utreder den här typen av brott. Ja, alltså det, det är många som... Ja, jag vet inte om jag borde säga det, men jag fick faktiskt Thomas Ygeman, inrikesminister med ansvar för Polisen, att läsa lite åsikter jag hade kring just att Socialdemokratiska regeringen inte avser att lägga till de 3 miljarder som det kommer att kosta att ställa könmyndigheter till en enda i omställningskostnader. Utan man anser att det ska istället gå på verksamhetsbudgeten. Vilket då gör, eller min åsikt är att det kommer ju att drabba de ska säga, områden som har behov av att öka. Så det är en sorglig utveckling. Men han uppskattade inte det, eller ansåg att jag hade fel. Jo, nej men, nej men, alltså, vissa kan anse att jag är kritisk och en antagonist till polisen men det är precis tvärtom. Jag, jag jobbar som sagt dagligen och jag gör det av en anledning. Jag försöker hitta orsak och anledning till att det inte är bättre än vad det är. Om ni kommer ihåg den här bilden så innebär hierarkin ungefär... Det är en bild som är tagen. Det här är för investeringsbedrägerier. Men det funkar ungefär motsvarande för de här vanliga bluffbolagen. Man använder... Ja det finns alltid en hjärna, en, en mastermind bakom. Och sen använder man, eh, beroende på vad det är för eh, typ av verksamhet, Men en bolagsbildare, en köpt revisor och eh, box, eller motsvarande anonym box-tjänst. Eh, Sen så plockar man in bolagsmålvakter, ofta kan det vara folk från kriminella miljöer. Sen så finns det alltid en minipåv eller en platschef som jag kallar det. En som frontar verksamheten och som tar, kan ska säga, hota med stämningar ifall att tidningar skriver för mycket och så vidare. Så att de har ett, Det är ett namn. Sen så om man, jag nämnde häromdagen när jag föreläste att det finns minst en handfull egna inkassobolag i de här miljöerna. Och sen så är det säljare. Säljarna är oftast anställda i andra bolag. Som påstås då göra det här på uppdrag, alltså en affärsrelation. Så att de vet oftast inte ens vem det är de jobbar för. Däremot så måste de förstå när de väl har gjort två, tre samtal och att det här är inte rätt och riktigt utan det är mera ja, dagsverke för dem. Sen finns det alltid rekryteringsansvariga. och Då utnyttjar man då Platsjournalen med mera. Men att locka in, ja, speciellt då våra eh, nyutexaminerade studenter, så att eh, det blir deras första jobb. Eh, och de kan välja, ja, nu hårdrar jag men McDonalds eller te telefonjobb. Det är vanliga eh, första jobb. Och då är det ju beklagligt att de ska hamna hos eh, den här typen av företag. Och Sen så finns det givetvis administratörer som ser till att fakturorna går ut, och påminnelser och så vidare. Och trender, blufffakturer. Ja, kontentan blir ju att polisen säger färre blufffakturer. Och naturligtvis då säger brå samma sak. Och media är inte sena på att basunera ut det. Vilket leder till att politiker fokuserar på helt andra saker. Och det här blir en icke-fråga för att trenden ser rätt ut. Men jag säger som sagt tvärtom många fler. Och varför? Jo, bara det här. Plus att det här är inte ensamt, även om det var störst förra året. Bara i år känner jag till en 8 10 000 som har, gått ut, eller som har stoppats. Och så tittar man. Jag pratar om 2011 och eh, företagslansering. Det var ju även många skjutningar, ett tiotal skjutningar i Malmöregionen. Eh, som föranledde NOLG, Nationella operativa ledningsgruppen, att eh, förstärka eh, antal poliser och utredare där nere. Men... Eh, väl, Väldigt tidigt eh, var jag de behjälpliga. Och pekade på att eh, det fanns starka relationer till blufffakturer. <hör> Ursäkta. Och, eh, det som skedde var att det var tre stycken parallella operationer. Alfred, Selma och Draupner. Och framförallt Draupner var ju den som slog mot eh, inkomstkällorna. Om man säger så. Där blufffakturer var en av de största inkomstkällorna för eh, Skåneregionen. Ja, jag var med i uppsamlingen, av eller berättade hur man skulle ta reda på saker. Så, den blåa lilla symbolen är Alfred, Selma Draupner. Nu finns det även flera. alltså Draupner slutade vid förra nyår, men det är nya operationer som har tagit vid. För eländet fortsätter. Men det intressanta är att om man tittar på där det börjar blåsa hårda vindar för bedragare, bluffakturer i Sverige, så går det ner. Åtminstone enligt den officiella statistiken. Men vad man då istället gör, exempelvis personer med nära relation till Hitta Företagen startade Finn i Norge. Och I somras så hjälpte jag TV4 med att titta just på Norge och svensk inblandning. Nu ska jag säga att det här är 2009, 2013 och fram till juni. Det här är den egentliga statistiken. Den blåa stapeln avser antal varningar på norska varningslistan, trygghandel.no. Den röda stapeln avser svenskar som står bakom dem. Och Ni ser här även, 2011 så stod vi för 27 procent. 2012 för 80. 2013 för 88 procent av de norska bedragarna. Eller alltså det som drabbade Norge. Och tittar man på så har polisen i Malmö varit väldigt framgångsrika. Det syns inte annat på statistiken. Eller om man tittar på var verksamheterna jobbar ifrån. Blå delen för 2012 är Stockholmsbaserat. 2013 är Stockholmsbaserat. Och sen så... Passus. Här Uppdaterar jag den här listan men jag har inte hunnit uppdatera den här. Så att det här är 14 och 17 stycken. Sen så gjorde jag lite senare i oktober, 17 och 22. Varningar motsvarande Svensk handelsvarning eller förenande Bolag. Det vill säga att man skickar ut bluffakturor så att så pass många anmäler tillbaka att det här är en blufffaktura. så att det sätts upp som en officiell varning. Det tråkiga är ju som sagt att i Stockholm så utreder man inte den här typen av verksamheter. Men uppenbarligen så har det gjort verkan på Malmö företagen. Tidigare så har de ungefär stått för 50 procent var. Om man lägger då grafen ovanpå motsvarande så ser ni att de korrelerar med varandra. När det går ner i Sverige så använder man ny målgrupp istället. Nya tråkigheter. Jag vet inte om ni känner till adressavisering. Adressavisering. Adressavisering utges för att vara konkurrent till svensk adressändring där man uppmanas fylla i ett formulär. Som ni ser, jag fyllde i hubba bubba uppgifter tänkte jag säga. Och det, det var ingen validering eller kontroll. Men de använder... Jag vet inte om ni... Den här lilla gula står annons. Men det är så pass försvinnande litet så att det är många som tror att det här är ett generiskt, alltså första resultatet. Alltså inte adressavisering, vilket gör att många klickar på det här, men det är en betald annons i Google, när man söker på adressändring. Eh, och De som eh, tillhandahåller den tjänsten vill er ingenting bra. om man säger så. Det ni uppmanas göra är att fylla i alla era personuppgifter, personnummer, adress, telefonnummer, och även när ni ska flytta från en adress till en annan, vilket gör att det blir en period av vakuum när inte ni vet var er post befinner sig. Ja, ni förstår vad man kan använda den till. Eh, samma innehavare har även re registrerat den här, registreringsbevis.se. Nu har den inte blivit aktiv än, men ni kan gissa er till motsvarande tjänst här. Och eh, sen så gick eh, Transportstyrelsen ut och varnade för inte ordagrant, men tjänster av den här typen. Eh, men det är exakt samma Wordpress template som är, inte är använt kan man säga. Och eh, På samma sätt eh, så skulle jag vilja påstå att de här inte vill eh, dig något att eh, anmäla förlustanmälan där. utan eh, Där har Transportstyrelsen egna gratistjänster. Här kostar det pengar till och med. Och sen, svenskar mot utlandet. Polisen bedrägeri, det är NBC som har en Facebook-sida som heter Polisen bedrägeri. Där de går ut med olika varningar. Den här är från i somras, 4 juli. Där rikskriminalpolisen har fått kontakt med, eller danska polisen har kontaktat och berättat då om att tyskarna, eller... Det förekommer oseriösa tyska försäljare som lurar köpare att betala handpenning eller full betalning för bilar som inte finns. Köparna från hela Europa har blivit lurade och under de senaste månaderna har cirka 70 icke existerande bilar utannonserats. Nu misstänker dansk polis att modus har förändrats till att det är svenska säljare som lägger ut annonserna på de tyska annonssidorna istället. Jag skulle säga att det ser ut som det har varit så hela tiden. I januari i en helt annan utredning så hittade jag den här bilden. Facebookbild privat. Jag tänker inte säga vem den tillhör men det här är spendonkort som går att köpa på Pressbyrån och 7-Eleven. Det är anonyma Mastercard som man fyller på med 300 kronor till 1500. Sen kan du ge det till dina barn som säkerhet eller du kan ge bort det till anställda. Men de är helt anonyma och går att använda på alla ställen som erbjuder Mastercard. Nu gav vi den här bilden till polisen för att jag tyckte att den var så pass bra eftersom den går att zooma in och du ser, det finns ju då kortnummer på dem. Så att det går att spåra bakåt var den är såld. Och I bästa fall så finns det videobild på den som har köpt dem. Saken är, när jag läste det här så förstod jag precis hur man har gjort. Så jag tittade på det jag såg här. Bilderna... Exakt vad bilen heter, eller modellen, och exakt summa. Det man gör är att man går in på, jämförelsevis, en bilförsäljning på Blocket. Så skäl man all text, all, alla bilder. Och så går man till det motsvarande, vi säger Tradera, och lägger upp samma sak. Den här annonsen finns här. Och saken är... Att det här är precis som det jag presenterade i blocket. Det är eh, plattformsmeddelandetjänst. Vilket gör att du kan till och med ha adress, eh, en bilförsäljare, med hans telefonnummer. Om det är en kund som ser bilen och vill ringa så säger han ”jag ringer för annonsen, eh, finns bilen kvar, detaljer”. Medan många andra skickar plattforms-e-mail och frågar ”hej, hur går jag tillväga för att betala?” Det flyger alltså under radarn. Det finns ing... Bilförsäljaren vet ju att ja, jag har anlitat någon som har lagt upp... Eller att det finns på olika annonsplatser. Risken att åka fast på det här är väldigt liten när det händer. Däremot så uppdagas det givetvis senare. Ja, visst är det för sent. Men framför allt, det här försvårar ju. Använder man anonyma IP-adresser eller någon proxytjänst så är det... Ja, alltså det här är ju laddade Mastercard-kort, fast de är helt anonyma. Ja, ja precis. Det är ju betalkort det här. Som då används ja, både i fysisk, fysiska butiker såklart, men det är ju ypperligt att använda för den här typen av tjänster. Jag vet inte om någon såg på SVT Plus för några veckor sedan, som tog upp just införn. Jag tänkte bara förklara lite grann hur det gick till och hur de kommer undan så pass lätt. Inför är en webbshop som riktar mot hela Europa, som säljer eh, kopierade designmöbler. Som folk beställer och betalar full betalning. Och det är 8 till 12 veckors leveranstid. Eh, men de kommer inte på 8 till 12 veckor. Men får då besked om att det är förseningar. Så det fördröjs ytterligare. Och sen ifall man går till Trustpilot framför allt, som är en eh, omdömes-sida för olika tjänster, så eh, har man då betalda neutraliserare som... Eh, istället för att man ska då få minusresultat eller låga, så är det några som går in då och skriver positiva, så att de, kritiken ska neutraliseras och gömmas. I... I huvudbolaget, om man säger så, eller ägarbolaget, eh, så finns det två målvakter och två ansvariga. Målvakterna är säkerligen betalda, eh, men har gott renommé bakåt. Men de anser sig bara vara aktieägare, som ska säga, vem som helst som har investerat i någon, eh, eller ett annat bolag. Sen är det bara en händelse att de heter samma sak, inför en Holdings när webbsidaägaren heter Infurn LLC, alltså ett amerikanskt bolag. Säljbolaget är ett brittiskt bolag. Eller från början från England. Numera så har det namnbytt och finns på Irland. Medan distributionsbolaget, de som är tillsatta att skicka sakerna, är ett spanskt bolag. Så på så sätt så är det det här bolaget som har gått ut med alla pressreleaser och pumpat, håsat upp Eh, verksamheten. Eh, det här bolaget är de som är ställs som ansvariga för de lagerbilder. Alltså, man har gått in på ett lager, man har köpt upp en storlek på kartonger och kört det eh, inför en, ja, vad de nu har hetat. Men det är en, en storlek. Och det roliga är när man har presenterat det så har man då formgjutna plaststolar som det inte finns en chans i ja, någonstans att de skulle gå in i de här kartongerna. Men det ser man inte igenom när man bara liksom ser hur Här är kvalitetsansvariga och här, här fungerar logistiken så här. Så att det är ganska lustigt när man väl vet, sitter med facit i hand. Men eh, det är tusen och åter tusental drabbade. Bara i Frankrike tror jag det var 3 500. Och, eh, och många hundra i Sverige. Och konsumentföreningar och eller konsument Europa och motsvarande runt om i Europa uppskattade till miljardbelopp. Och min poäng är om det här har funkat en gång, då är det bara en tidsfråga. Tills någon, eller det finns liknande plagiat redan idag, fast i mycket mindre skala. Men det här är någonting vi kommer att se. Vi låter oss luras av bilder, precis som jag sa i första... Och det är stulna bilder. Och det här är lite läskigt också. Även i det här så användes de här SpendOn-korten. De här anonyma Mastercard-korten. Fingerprint Cards, förra hösten. Ett falskt pressmeddelande skickas till Cision om att Samsung har lagt bud på Fingerprint Cards för 4,2 miljarder svenska kronor. Cision motringer för att kontrollera till den angivna VDn ett kontantkortsnummer som svarar. Ja, det stämmer. Så nyheten basuneras ut. och Det tar 17 minuter innan man kommer på att det här är en bluff. Men under de 17 minuterna så hinner 1,2 miljarder omsättas. Och den typen av... Nu var det här en håsning av aktier eller av en aktiekurs. Och kanske, om det var de som var inblandade själva, eller om det, var, det vill säga att bluffarna satsade på just fingerpr Fingerprints-aktien. Eller om det var närliggande aktier som får känna av väg, eller vågsfallet också. Det låter jag vara osagt. Men just den här typen av desinformation är livsfarlig. När vi inte tillräckligt källkritiskt kontrollerar. Varifrån kom det här Det vet man inte. Ja, jo, ja, det är en bra fråga. Det kom från fingerprint cardsse Det vill säga en väldigt närliggande eh, domänadress som originalet. Och saken var också att det behövdes ett laddat Spendonkort för just domännamnsregistrering och webbhotell för att kunna skicka det här mejlet. Problemet var att den var registrerad på en annan persons ID. En sexbrottsling som satt i fängelse. Så det är en annan typ av ID-stöld. Där polisen säger eller försöker hävda många gånger att ID-stöld är alltid i samband med bedrägeri. Men i det här fallet så är inte han brottsoffer i bedrägeriet. Han är utnyttjad men han har inte förlorat någonting ekonomiskt. Och ett bedrägeri är bara någon som vinner ekonomiskt och någon som förlorar ekonomiskt. Men sen så var det ett falskt pressmeddelande, ett mejl. Och ett kontantkortsnummer som inte kostar mycket. Ibland kan du få det gratis. Och så en lögn för motregningen. Och det kan ställa alltså hela aktiekursen för flera. Och det är... Ni förstår varför jag är orolig av den typen av... För det här kan ju användas på olika sätt. För att desinformera. Man kan jag jag vet inte vad jag ska ta, men utges för att vara Carl Säga dumma saker.